Church Rock, kul spel. Nu får ni försöka laga det. Men sluta fuska då. Fuska. Full golf. Fuck luck, good half. Ställ utanför lång allihopa, håll topp mid push. Var redo att smacka på lången när det är dags. Så är det topp mid eller? Nej, ställ utanför lång vid taxin bara och så är ni redo att smacka lång så att jag skriker. Taxi B. Så rakt upp mid push, det är... Nej dock, mollo. Jag kan vara lorna. Börja köra lite då. Oh, nice. En ny CT-spawn. Han blev friend assistant. Nedre och CT-spawn. Nedre och CT. Hur fan blev han friend assistant? Nej, det är något. Det är bland dåligt gjort. En höger sida av CT. En kort. Korta den. CT, kom om. En till kort CT. Ämter du av Mollo? Fan så, my bad. CT till framme. Han hoppar ut som en galning på första. Bra. Elevator. Bra grabbar. Nice. Bra skit. Åh, brullande lux eller? Hur fan blir jag av med... What the fuck? Jag har inte decoy bindat. Jag har fan ingenting bindat. Får du ha tryck på 4 eller så... Eller har du menat... Jag vet inte om den är, om jag råkar unbinda den. Tryck på 4 tills du kommer till den, eller? Där ser vänster sida Arvid, du vet. Eller scrollhjul om du har det aktivt. Paul backade ut igen. Ingen bil. En hål. In the boys! Jag håller på att smoka eldar. Nej, men det är ju redan smokat. Nej, jag har inte eldat där uppe. Du hade överlevt honom inte väl. De är två i mid här. Jag kan flasha om han vill gå ut. Jag ställer mig här bara. Eller så hade du gått in och tradeat mig! Flashar ut den. Oj. Jag vet. Ligger en Technia på platån. Nice, en rusk. Race. Race Ace. Nej. Ja, de hade ju lite pengar va? Race vid Ace. Fuck it. Race vid. Strafe vid V. Akta lower. En kort. Oj. Kort hoppade till banken. Men nu, fan vad jag är nästan fel. En mid. Tänkad mid. Det är ingen lång. Tänkad ord. Scout på A. Död B. Nice. Scout på site. Har vi någon vapen någonstans? Scout ligger i midport. Kan ha varit en till på B mot bil typ. Tänker AK mot B. Två i CT. Fuck. AK och B. En gick upp B. Då tror jag inte att månen inne B. Gick upp B. Från mid. Vad var det? Två CT? Ja. En död. Borde vara en till A alltså. Scout along. Eller säga AK. En ute i CT håller på att sepa ur. Han plantar benet. Jag provar rundan. Xbox i CT, båda kom mid. En är tåpe. Han kommer se ut, trade mig och låg. Sista låg. Kobe. Jag slutar med musmatta eller? Ja. En fyra dörr. Jag tänkte precis säga det, men jag vill inte säga det. Jag tror att han gick in i port när du dödade andra killen. Jag tänkte att han gick runt, men det känns jävla efterblivet. Jag fick panik när du började ta upp nades och ge det. Vi har bara nerf andra innanför. Jag droppade i shrock. Jag går ut långa. Ja. Flash rotor. Jag är inte säker, men jag är 90% säker på att han var där. En har pushat upp mid. En är upppushad mid. Och en
cross. Hörn eller? Två backade så att det är långa. Jag lägger djup så att det. Börs. Vänster mid. Vänster mid scout. Lower mid också. Han blev fan nöjd. Lower, korta. Korta, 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 korta. Kort, mid också. Död mid. Ja. Fire. Jävla assajt. En är låga, en är låga. En är mid. Bomben eller nåt. Jag dödade en lower. Den var inte. Lower, lower, lower. Ah, stupid. En från B med. Han har skoter. Jag ser det. Ni ser ett spawn. Den. Visst är det. Du är 98 på hand, du dödade med nöjden. Jag blir 2-1. Ni rushar Steve eller? Jag hoppar ner här och smokar mitt dörr direkt. Med ultralångspån annars. Jag kan Xbox härifrån testa. Nej, nej, nej. Xbox smoken är, det är dålig meta alltså. Rampen måste kliva. Pistol. Vänta för korta. Långa. Eller var våran flash. Aha. En CT, en kort, en. En lång, en lång, en lång. Korta går ut på dig bro. Åh herregud. Nu dör du. Korta dog. Granate. Borta. Alla dom kort. Nice. Alltså Arvid lägger så jävla risig spray och så blir han avrättad av Rasp och Nade. Ja men jag såg att han går förbi det och så var det bara kaos och så hade jag Nade i handen. Och jag bara, nej, om inte Arvid får den så då måste jag få den här Naden. Så... Riktig jävla knattvid alltså. Ja. Jag bara går igenom korta så bara vänta, inte Arvid på korta så bara. Arvid spelade typ 20 bula innan jag träffade honom. Men det var så, ja, det blev så fel the tracing eller så. Han var för snabb. AWP lager. Lager. Tunnel push. Lager. Korta där. Du push död. Ja, värdelös. Bra skit, bra trade. Sista borde vara bättre. Pass på. Mid, eller ja, mid mot mid. Kan vara inne i CT. Nu är det mycket här. Riktigt knas gameplay. Akta korta som det är någon timing bull. Lower. Soras, hade du... Du har varit låg och nejdat dig själv och sen hoppade ner och sett dig och dött. Det här var det roligaste jag syns. Ja, du är full knas alltså. Fan, jag stöver på Arvids bild. Some good old hypothetical fun. Och Shrock slänger upp gamla Bettan. Ja, jag hittar den med TCT. Oh, nice. Alltså det var en sån perfekt trade på det görat.
På lång. På lång. Ja, det var fint. Det är bara slicka mig runt munnen alltså. Det var sämre på kort när du sprang först där. Jag vet inte vad du menar. Ja, framför dig, ja. Ja, när du springer med kniv framför runt hörnet på kort. Det gjorde jag inte. Jag hoppade ju fram med vapnet. Sen så fick jag mig lyft. Man började ju spraya på innan du hade fått fram vapen. Ja, du tänkte att det var gamla kort, typ. Ja, men du då? Gjorde du? Ja, men du hoppade med kniv och strafade framför mig. Ja, och du var plockad. Jag vill typ stoppa med spray 3 gånger för att inte skjuta på dig. Du hann inte spraya någonting! Vilken bild var du större på, Arvid, sorry? Lilas. Och så här, att här ögonen åker fram och tillbaka. Kan stänga av det? Ja, det är avstängt för mig. Tryck bara på, du vet, ja, vet. Okej. Ja, okej. Du kan ju inte säga att du stör på någonting och sen vet om hur du kan göra för att fixa det, men du fixar inte. Vem har sagt att du inte fixar det? Det är en hotfix. Det är en hotfix. Ja, exakt. Jag står som fan på orange bild. Kralliga. Heter jag typ såhär djävulen i någon bok eller tavla eller sånt. Vad tycker du om blåsbild? Kung. CP Nobig. Hörru. Kunglig. Jag fattar inte hur du kan ge båda lagen typ såhär 6 minuters paus, potentiella pauser. Nej. Det är och för sen skalat. Gamet tar liksom en halvtimme. Det är för fan en, man kan en tredjedel eller någonting, en paus liksom. Ja. Oh. Push mid. Där går inte jag ut. Nice. Vad, push mid dog. Vad fan gör han? De har tappat helt. 4 pers. Oh, fuck att jag sköt en till kul eller? Så går AFK i spawn eller? Nej, alltså det var mot B. Nej, så han sköt ju på mig för fan. Det är AFK. Sluta nu. Sluta Ron, sluta. Sluta inte. Sluta nu. Jo, vad? Det ser ut att min skugga har kniven i höger hand. Ja, det är fult. Ja, sajt och CT. Jag smakar djup CT. En brandkorta. Är sant. Ah, fuck, bakom lådan. Han kommer vinna duellet, jag är helt vit. Du vann. Jag ser ingenting! Kom B, kom B. You got him. Tack. Kom B. Okay. Kom B. Du kommer inte döna av dig. Jävla springpojke här. Kan vara inne i mörka. Nej, men vad dålig jag är. Det enda intressanta som kan hända. Men... Alltså det lär inte vara 3A eller? Det tror jag. Kan vara kort eller mörka. Ja, kan vara mörka. Jag har inte kollat hela... Nej, just, nej men det var ingen för han är disconnectad. Det är jag som... Nej men det är bara gå. Jag gillar att det tar också typ 30 sekunder innan de roterar ens en kolla enda läget. Kille nere i CT liksom. Jag tror det kommer komma en mörka. Bra chock. Tack. Nej, nu. Jag satt och kollade på, nej. Nu kommer du såhär strafandes igen på en. Ja men jag har inget tryck. Ja. Buy back up, jag droppar dig. Sälj av en. Buy back. Åh jävla prusit, prusit, prusit. Fakta lower. Håll det där. Lower är clear. Var det till mid eller? Ändå mid nu. Jag tror det bara var han, alltså jag tror det är clear. Det är en inne. En lång dörra. Ja, akta push lång. Vill du boosta eller? Han är, jag har den på B snart, om ni softar en sekund så har jag den på B.
Ni kan typ börja röra er inåt alltså. Det är ett B. En Xbox? En Sida i elevator. Krylbid. Nej men Jesus Christ. Hjälpen! Vad är det, mister? Baby burn! Det är så jävla troll alltså. Kan vi pausa någonstans? Här, vill du ha det? Jaha, jävlar. Vincent är goda här då. Varför ni kämpar? En cross. Flashbang. Flashbang. Det kan någon fucking vota så den försvinner, jag får panik. Jävlar vilken KS, sorry. Det är lugnt. Vem är det som inte har votat? Helvete. Jag tror det är han som är... Åh, spawnen är mörka. Då har vi någon som ska kicka nästa gång. Dörrhål, eller fan det heter. Innesight, kommer ut dörr, dubbeldörr nu. 2-3. Ligga AVP. B-sight. Jag ska springa hit den. Jag har AVP. Det är lugnt, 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 lugnt. Vill du spela den eller får jag? Ja, sparka! Lys i runda. Var du AFK? Push mid, push mid, push mid. Jag flashar mid. Oj, det är inte alls. Jag flashar till mig. Ja. Okej. Men hur fan kan inte jag skjuta igenom väggen när han kan göra det? Att det är en lång push här alltså. Om de ens goes clear. Jag kommer ju pusha där, Alex. Nej, en utanför B, 1 HP. Det var det här var den? Vad var det? Den är kort, den här. Jesus Christ. Ja, det var det. Railings typ. Ja, en nere mid. Ja, det var han. Ja, en korta typ. Killar, jag har honom snart. Ja. Det var han med 1 HP. Just det, snack om hoppa ner korta. Nice. Vi tar av P. And I'll be there. Definitely not. Yes. Jävlar vad det sköt samtidigt. En till B. Oj, jag sprang ut ett vitt. Där kör vi dig, Res. Ja, det är för sent alltså. En lång. Kan vara aggro. Den är close. Woho! Nej! Vi träffar in. En av halva på... Ja! Han läggs blockan. Varför burstar de med... M4A4? Båda två, brudit. De... Jävla ruttet. Vad fan. Vilken rutten match alltså. Ja. Genom rutten.